Där är stora nummer 4 och lilla nummer 1 som visar. Och där är nummer 3 som biter mig i byxorna. Aj. Nummer 1. Nummer 4. Nummer 3. Kom på fisk. Hej! Tjena! Nummer 3. Nummer 4 och nummer 1. Nummer 1 som hälsar på korall. Nummer 1. Nummer 4. Hej! Visar ni?